Jag kan inte säga att jag minns inte så mycket av våran klass. Jag har ju min bild av hur jag var. Och men det var intressant att höra vad du har för bild av mig. Jag kan visa den här filmen nu. I den här filmen så är jag bjuden. Så att det är lite så här, tänk om, vad hade hänt om jag hade kommit? Var det det här man ville undvika? Härligt att se att det är så många som har kommit. Skål! Det har varit jättekul om några av er kanske vill säga några ord om de fantastiska 9 åren som vi faktiskt hade ihop. För mig var det en ständig kamp. Det handlar inte om att skuldbelägga, utan om mitt behov av att säga det jag inte kunde säga då. Jag var den man skrattade åt, den man knuffade på, den man helst ville slippa se. Jag blev en tönt. Anna, det här är en fest. Du stod på inbjudan, det här är en fest. Men det är väl festligt? Ja, du måste ju fan få säga. Ja, men det är ingen klassterapi där. Det här är en fest. Där, kolla in. Anna, ge dig. Det räcker. Kan du sluta ta i mig? Du ska inte... Du ska inte...